Jag har en tävling på gång. Ja, nu blev det nervös. Ja. Jag kan förstå det. Varsågod och sätt er i... en kan ta fåtöljen här. Och så, jag sätter mig i mitten. Mm. Den här tävlingen är bara på skoj. Alltså. Så nu kan ni slappna av igen. Jag förstår att ni taggat in lite där som tävlingsmänniskor som ni är. Mm. Jag kallar den för... jag har inget namn på den. Men det har med lera att göra. Leken. Leken. Ja, okej. Bra förslag. Lerleken. Det går ut på det här. På de här så finns det bilder på någonting. Man visar upp den mot tittarna så att de får se vad det är för någon bild. Mm-hmm. Sen tittar man själv och sen så ska man då lera det man ser. Sen ska vi gissa vad den andra har lerat. Mm. Svårt. Okej. Okay. Är ni bra på att lera? Det tror jag inte. Vi får se. Okej, hoppas att ni inte är så jättebra. Det är roligt om ni inte är så bra. Okej, NMR, då visar vi upp på 1, 2, 3. Okej, alla där hemma ser vad det är vi visar. Och så tittar man. Man får inte visa den andra. Wow. Oh. Okej, vi kör om. 3, 2, 1. Lera! Okej. Vi har ungefär 30 sekunder på oss nu att lera fram det här. Nu gäller det att vi börjar få till formen här. Okej, jag är väldigt nöjd. Min blir kanon. Jag vet vad du har. Okej. Okay. Vet du verkligen? Ja. Jag kan se vad du gör också. Du, så att det är som hundar släpper ifrån sig. Nej, nu ska vi se. Nej, jag sa inte det. Högt. Ja, då var det klart. Okej. Robin, vad tror du att Ace Wilder har gjort för någonting? En dagmask. Jag tror att det där är en lamp. Eller är det den eller den? Just det, ska vi visa tydligt. Så här ser den ut. Jag tror larv. Nära. Ja, vad är det då? Orm. En orm? Bra! Snyggt! Det ser man ju nu när du säger det. Yeah. Vilken orm är det då? Det vet jag inte. En huggsnok. Ja, exakt. Okej, nu får du gissa här. Vad har Robin gjort för något? Det är inte den här, alltså, utan det är den. Ja, en råtta. Jag tror också en råtta. Mm. Ja, det måste väl ändå vara lite rätt om det var en liten mus. Ja, det är lite rätt. Mm. Jag tänkte nästan mus inombords. Ja, jag med. Och jag tänkte också orm. Nu är det... Vad är det här? Det där ser ut som ett hus. Ett hus? Nej, jag skojar. En fjäril. Okej, vilken tur att du skämtar. Jag trodde du hade fel på att du inte så kunde se. Ja. Det är en fjäril. Mm, jag tittar också. Vi kör en till. Okay. Är ni med? Okej. Ta en, du inte samma här. Nej. 1, 2, 3. Visa! Åh, herregud. Okej. Klara, färg, jag kör! Superivrig. Avancerat det där ser ut. Wow! Mm. Ska det gå åt det hållet? Nej, nu ska vi vända mot kameran bara. Just det. Okej, nu får du... Vem var det som gissade först? Jag gissade nog först. Ja, då får du börja. Vad har Robin gjort för något här? En ledtråd att det är huvudet på djuret. Mm-hmm. Ja, vad heter de? Med... Just det. Jag vet vad du tänker. Krokodil, tänker du. Du tänker på elefant. Eller hur? Ja. Nej. Okay. Jag tror det är elefant. Det är rätt. Ja! Det är jag. Det tänkte jag också på det, faktiskt. Mm. Ja, vad är det? Bullebumpadraken. Nej, det är... En svan. Och var det rätt? Ja. Var det svan? Ja. Det här då? En Pokémon. Nej. Vad vill du säga, Jens? Delfin. Ja, det var bra. Som hoppar ut. Alltså, den är inte ens lik, faktiskt. En gris. Ja.
Nej, nej, det skulle vara en sån här. Ja, sådär, ja. En fågel helt enkelt.